God morgon gott folk. Jag är fortfarande på Pokhara. Men nu så börjar den här tracken jag ska göra, som jag pratade förra videon lite lätt när jag sökte tillstånd och sånt. Så nu så ska vi vandra. Förhoppningsvis om allting, om jag kommer in i parken och allting, att jag har sökt rätt tillstånd, då kommer jag in. Så ska jag vandra typ i 2 veckor. Jag har aldrig gjort något sånt här tidigare. Jag har vandrat såklart under några dagar, men aldrig 2 veckor. Det blir spännande och det kommer att vara hög höjd, så om ni har sett mina videos här från Peru så kan jag må lite dåligt, men jag har faktiskt köpt lite mediciner också. Men nu är vi fortfarande på Pokhara och jag ska åka till något som heter Bechare, tror jag. Så häng med på, det är nog många vloggar på 2 veckor. Nu kommer mitt te här, morgonte. Det blir gött. Ja, thank you. Wow. Men god morgon och häng med. Nu snackar vi buss. Alltså. Ja, nu kör vi. Mot Besara eller något sånt. Jag är den enda som ska vandra här. Så ja, low season, så jag har ingen aning vart jag ska nu riktigt, men man skulle betala någon entry fee här då till parken, men ja. Vi får väl se vad som händer. Kanske står något här. Men här är vi i alla fall, första anhalten. Jag tror, ja, den bussen ska vara med då. Vart ska man betala? Ja, vi får se. Ja, hamnar på en buss igen. Så jag fortsätter vidare. Jag hittade ingen där jag skulle checka in mig, så, och den turistbyrån som fanns här var permanent stängd, så förmodligen behöver jag inte göra någonting. Jag har ju följt en vlogg och det var väldigt viktigt, men ja, det är spännande där. Men mot något som heter, ja, någonting. Så vi käkar lunch där och sen så börjar vi väl den riktiga vandringen mot bergen. Så häng med igen. Nu har jag faktiskt visat mitt intyg, eller permit. Så nu är jag faktiskt i det här området jag ska vandra i, Annapurna Circle. Så jag hade rätt tillstånd helt enkelt, förmodligen. Och så ingenting, de rev pappret och ja. Så nu sitter jag på bussen och är snart
på första stationen tänker jag, som jag ska börja vandra ifrån. Jag ser hur enkelt det kan bli om man går vilse. Så kör vi lunch nu. Lunch är på programmet. Men jag vill lösa en sak eller vad. यहाँ माथि आउनु है, म यो सामान दिँदै गर्छु यहाँ. Ja, nu har jag hängt med någon från bussen där som ska ha lunch. Ska se vad det blir för lunch. Ja, den har hopp också. Yeah. Ah, nice. Thank you so much. Thank you. Hello. Hello. Vad mysigt det här var då. Ska vad det blir? Se vad det blir. Ska ladda mobilen också, tänkte jag. Ja. And then you will write a review. Yeah. Okay? Yes. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. It was very good. Thank you. Thank you. Oops, sorry. Så, då har vi ätit här och yeah, thank you. Bye bye. See you next time. We see you next time, yeah. And a lot of Swedish people coming here now. Thank you. Yeah. Thank you. Ja, så nu börjar färden mot toppen. Men det var väldigt mysigt här. Man blir lite sugen på att bo här. Men man kanske ska vandra lite och jobba upp buss hela dagen då. Hon sa att det tog två timmar till dit jag ska ungefär. Och hoppas inte börjar regna. För då kanske man tar en natt här. Men vi kör, det var en god mat. Fyller upp magen. Ja, men här finns det mycket olika ställen. Här kommer ett litet barn som vill vara med på bild. Chocolate. No chocolate here. Bottle. Ja, det är sånt som händer nu. Alla barn vill ha choklad. Påminner lite om alla andra ställen man har varit på i världen. Ja, men nu kör vi vandring. 12 dagar vandring börjar vi med nu. Ja, förhoppningsvis. Bye bye, första lunchen. Ja, de första metrarna är avklarade. Ser mörkt ut. Får nog gå på lite kanske. Här har vi skyltar. Mot hållet jag ska till förmodligen. Och jag har listat ut att vi ska följa den här markeringen. Kanske. Jag har inte läst någonting om det, men verkar så. Får se om det hjälper i de här 12 dagarna. Men här har vi skyltar. Manang kommer vi besöka. Det är 2 Manang. Och pilarna verkar peka dit och hitåt. Så vi kör väl ditåt, va? Ja, men ja. Börjar bra. Inte gått vilse än.
You can see. Good. We have good condition here. Okay, maybe coming back. What's your plan today? He's walking. Thank you. Good condition here. Hello. Hello. Oh. Oh, perfect. Ja, nu har jag fått min kvällsmat. Klockan är 6. Ska vi smaka på lite potatis och ägg. Påminner om något jag käkade när jag var liten väldigt mycket. Men falukorv också brukar vi ha. Stekt ägg, stekt falukorv och stekt potatis. Oj, oj, oj. Vilken måltid. Men det händer inte så mycket mer ikväll. Det regnar rätt mycket. Så jag skulle avnjuta maten nu. Och tacka för att ni har hängt med på den här lilla dagen. Så ses vi imorgon. Alltså god morgon gott folk. Nu har jag spenderat första natten här. Och egentligen har det regnat konstant sedan jag kom hit. Men nu på morgonen är det uppehåll. Så klockan är 6:30. Så jag tänkte börja dagen nu. Vandra. Idag ska jag vandra 8-9 timmar verkar det som. Beroende på hur fort jag vandrar. Så häng med till något som heter TAL. T-A-L. Så vi kommer öka lite höjd också. 500 meter tror jag. Ungefär 400-500 meter. Men det här boendet jag hade var väldigt härligt. Kostar mat, boende 170 kronor betalar jag för detta. Grym utsikt. Även om det var regnigt och dimmigt igår. Så. Men nu börjar äventyret på riktigt. Så häng med på vandringen i Nepal. I monsun. I början av monsonseason. Som jag sa i förra videon så kommer det här stänga väldigt snart för säsongen. Så jag får vandra på så jag får något ställe att bo på i natt. Så häng med. On YouTube as well. Yeah. Yeah. Okay. Thank you. Okay.
Första stoppet för dagen. Väskepaus. Lite vatten. Jag har väl vandrat kanske, jag vet inte, 90 minuter kanske. Jag använder inte mobilen idag, tänkte jag. Så gott det går. Så jag har karta, men de har väldigt bra. Oftast har de lite vägbeskrivningar. Och sen vet jag att jag ska gå längs floden här. I alla fall idag. Till det dit jag ska idag. Hall. Som sagt. Men ja, det var ganska mysigt. Gått igenom lite småbyar. Här och var. Ser det är härligt. Påminner lite om Ecuador faktiskt. Än så länge. Men vi ska ju uppåt senare, i senare avsnitt. Och vi ska nog se snö till och med. Men jag har inte sett några andra vandrare hittills. Så jag är väldigt off-season, som sagt. Det kommer ni få höra i hela den här serien. Hur många avsnitt det blir. Om det blir ett per dag eller om det blir hur det nu blir. Då blir det kanske 2 veckor. Får ni njuta av mig och vyer. Men vi fortsätter vår vandring mot Manang och är om några dagar, om några videosar förmodligen. Förhoppningsvis. Men vi fortsätter till delmålet idag, Hall. Ja! Ännu en by passerad. Och här har vi första vattenfallet i Nepal för mig. Och också första vandrarna jag ser. De bodde här. De går nog i en grupp tror jag, för de var några stycken. Får vi se, alltså en guidad tur går de. Men det gör ju inte jag går ju själv. Ja. Men det var kul att se några andra då. Får se om de går det här hållet eller om de går andra hållet. Men nu så, ja, vi fortsätter vår vandring. Vi ska till något som heter Jagat tror jag. 2 timmar vandring längs floden här. Så får se hur långt vi går idag. Men vi ska ju till Tall är i alla fall målet. Om vi kommer längre än Tall då är det ju positivt, men får se hur jobbigt det är. Men det var gött i alla fall att se annat folk. Men den här byn var roligt. Träffade den lokala knarklangaren också. För försökte sälja på mig lite hashish. Men det vill jag inte ha. Så det var kul. Ja. Men det var en riktig vandringsby som fanns många här guesthouse där. Men nu fortsätter vi. Ja, då går vi över en gångbro, en bro. Yay! Voila! Och vi hittar den här. Den här vi har följt nu ett tag. Det är väldigt bra markerat, skulle jag säga. Det är väldigt lätt att ta sig runt. Så tummen upp, Nepal. För det är rätt lätt för oss vilsna människor att hitta rätt. Ja, välkomna till jaget.
Jagat menar jag. Jagat. Och jag har slagit mig ner. Beställt lite potatis. Lite green tea och vatten. Kan beställa en tuber också. Men det får vi vänta med tills efter vi har efter gjort hajken. Då blir det öl och pizza. Ja, lunchen är avklarad och vi fortsätter vår vandring. Det var väldigt mysigt här. Och det var gott. Potatis. Jag kommer nog äta väldigt mycket potatis. Det är ganska billigt. Väldigt billigt. Men vi fortsätter vår vandring. Talibat. Så här. Ja, men vi fortsätter här. Kolla vin här. Otroligt. Otroligt. Kändes lite lättare nu. Eller jag blir starkare kanske. Glömt något där uppe kanske. Ja, men tummen upp. Vi har samlat till igen. Nu kör vi lite grönt te igen. Och hör ni vad som är bakom mig eller framför mig? Vad jag kollar på när jag inte kollar på er. Följ med muggen nu. Ja, ett vattenfall. Ett vattenfall. Ett vattenfall. Ja, men te behöver man ha. Nu är klockan ungefär 12 tror jag. Lite över 12. Så jag har väl hållit på och sen börjar väl 6:30 tror jag börjar. Idag så jag har käkat lunch så. Ja, det går snart det här. Så är vi snart i mål. Men skål! Så ses vi när vi ses i videon. Jag vet inte om ni såg där, men det är 2 stycken som går här borta. Och de är ju bärare till den andra gruppen. Och jag har lyckats, jag pratar lite med dem. Och jag frågar hur mycket de ska bära. De bär 35 kilo. Då säger jag jag bär
Jag vet inte vad jag bär, men jag bär kanske när jag har fyllt med vatten så bär jag kanske 7 kanske. 7-8 kanske. Nej, de är kungar. Jesus. Ja, en var, jag vet inte, klart, så typ en var väldigt ung. Han var väl i 20. Såg nästan ut som far och son. Skulle jag nästan tippa på. Men andra var i 50-årsåldern nu. Jävla vader de hade. Jesus. Ja, det... Men de ska ju tjäna pengar på något sätt de också. Men Nepal, vad tycker ni? Kommentera, vad tycker ni? Men nu kör vi sista destinationen idag. Hall. De skulle också se Hall. Så jag kanske får kompisar ikväll. Kanske går ut och kör en riktig ölkväll här. Eller inte, nej det är inte bra det öl. Men vi kör nu. Fortsättning följer. Hey. One room. Sorry? One room. Room? Yeah. Yeah, room, yeah, I need room, yes. Yeah. Do you have room? Can I see? One. Yeah, one person. Here. Oh, This one your shower. a shower, oh, perfect. And how much is this? Sorry. How much? Room. Yeah, how much? 500. 500, okay. And the food? You have food here as well? Yeah. Can I see the food menu? Yeah. Yeah, no, this is all. Same video, आजकल होता. Oh, okay, yeah. Tog första bästa rum där som av ren lathet egentligen tror jag. Men det kostar typ 500, det vet jag inte, mycket pengar alltså. Det är inte mycket pengar. Så det är samma som jag betalade igår. Och de har en riktig toa. En västerländsk toa, en dusch. Så det är samma som jag betalade igår. Inte lika god vi är inte. Eller jag har ingen vi från rummet. Men jag tror att det varit översvämning i den här staden förut. Så det var därför den såg lite, lite sådär ut. Men ja, det var väl denna video. God morgon och god dag och välkomna till Andreas reseflum härifrån Nepal. Nu börjar vi dag 3. Bye bye. Bye. Börjar vi dag 3 och ser väldigt foggigt ut. Dag 3 på Annapurna Circle. Och ditåt är stan, men jag ska gå hitåt. Så ni får inte se stan. Jag fick knappt se stan heller, men jag såg lite igår. Och så mycket att se. Men nu kör vi dag 3. Hoppas på att klarna upp lite. Och att vi slipper regnet. Det är väl typ viktigaste. Det kan vara så här, det bryr jag mig inte om. Men så länge det inte regnar så är jag glad. Och nu är klockan kanske runt 7-snåret. Så ja, vi får se vad denna vloggen leder. Ska något som heter Timang tror jag. Ska vi sluta vår dag på. Och nu är vi i Tall. Så vi ska gå
blir nog samma som igår, 8 timmar kanske. Men nu ska vi bestiga lite mer. Vi är på 1700 nu, vi ska upp till 2600. Så ja, nu börjar det. Det känns verkligen av. Men det var väldigt skönt, det var bra vandrarhem. Eller ja, guesthouse. Eller ja, var inte så mycket att klaga på, var basic. Det var skönt med en riktig toa. För en gångs skull. Eller en gångs skull, förra natten var ingen riktig toa. Den första natten. Men vi får se vad som händer näst. Vad kommer jag äta? Var kommer jag bo? Hur mycket kommer jag gå? Hur mycket kommer jag filma idag? Jag vet inte. Men välkomna till Annapurna Circle. Vi ska ditåt. Så häng med. Det här är det vi jobbar med, den här kartan. Det är det jag jobbar med för den här turen. Som tur är så har jag tagit med mig 2 sådana här kartor. När den ena går sönder har en annan. Gammal hederlig karta. No mobile phone. Ibland har jag också det. Men ofta så är det den här. För det finns inte så mycket el här heller, så man måste spara på batteri. Ja, men nu kör vi. Dag 3 som sagt. Hello. Nu kommer jag med lite tips från coachen om ni också tänker gå den här Annapurna Circle och ni är i Tall, om ni undrar vilken sida av floden ska jag gå på egentligen. Om ni ser mig nu tar ni ju vänster om floden. Man går på bilvägen, inte höger. Och jag ska visa varför. För här, det ser ni. Jag tror inte vi ser det, men det här är ju en gångbro. Det har varit en gångbro. Och jag har nog gått en timme nu, 40 minuter. Och skulle ni gå på höger sida om floden, ja, då är det bara att knalla tillbaka. Eller försöka ta er över här. Men det går ju inte. Så ni tips, gå på bilvägen. Efter Tall. Tall är det vi pratar nu. Som börjar videon i. Det är lite tips från coachen. Vandringscoachen. Om ni blir inspirerade att gå den här vandringen, så att säga. Men nu fortsätter vi. Då har vi stannat för lunch och jag har faktiskt unnat med en cola nu. Det har jag cravat i 2 dagar. Klarar mig bara 2 dagar utan Coca-Cola. Lite beroende. Men det blir gott med lite socker och energi. Men nu är det lunch. Får se vad vi får för lunch. Det blir bara dyrare och dyrare. Men vi får se hur dyrt det blir på toppen. Men det kommer inte så farligt. Det är fortfarande billigt. Men nu blir det lunch.
Ja, då var lunchen avklarad. Yeah. Yeah, we all have already taken one photo of this. Yeah, perfect. Ja, han vill att vi ska ha Apple Garden, Coton and Restaurant. Hotel Royal Mountain. Yeah. Okay, perfect. Yeah, very nice. Yeah. See you. Bye. Bye. Ja, då var maten avklarad. Det kostar en cola och ris och ägg. Det kostar 78 kronor. Ja, så det blir lite dyrare ju högre upp man kommer. Men för att undvika att dricka cola. Men jag var så jävla sugen på en cola nu. Ja, men nu ska vi gå ungefär 90 minuter till vår slutstation då. Det ska inte gå så länge till, men det ska uppför nu bara. Så häng med till Timang. De pratar väldigt mycket bra engelska här. Tycker jag. Väldigt chockad. Ja, nästan överallt jag varit. Han pratar engelska. Ja. Klart mycket turister här. Det känns ju alltså att det här inte är populärt alls för att jag går på low season, men det är ju en av de populäraste vandringarna i Nepal. Jag tror efter Everest Base Camp så är det här som är en Pearl Circle som är liksom det man ska göra. Då har vi nått Timang. Det som målet är, och vi är uppe på 2650 meter. Men jag känner inte av det riktigt än. Man har ju flås alltid när man rör på sig. Men men här ska vi hitta någonstans att bo ikväll. Jag tror inte klockan är så jävla mycket. Alltså kanske 1-2 kanske. Jag ska få tips om något som heter Tibet Guest House. Om det finns här. Men vi går runt här och kollar. Får vi se om vi hittar något. Där har vi faktiskt Tibet Lhasa Guest House. Ska se om det är öppet. Annars så får vi ta något annat. Det ser väldigt ösligt ut där. Ja.
Namaste. Đi. Đâu, mà chơi. Tada! Då har jag kommit ett rum. Och det kostar bara 200 rupees. Jag vet inte vad det är. Det är inte mycket pengar. Men förmodligen så är väl maten kanske dyrare. Men här har vi det. Skönheten. Fått en filt där också. Och jag har ju har faktiskt någon silkes så säck typ. Ja, säger man. Inte vad man kallar det för. Så man har, jag vet inte vad det kallas just nu. Jag är så trött, eller lite trött. Men kostar 15 kronor. Kostar detta rummet per natt. Det är ju ingen insulering i det. Men, så ska vi väl gå ner och kolla på menyn då. Klockan är bara 1 på dagen. Så jag vet inte vad jag ska göra resten av tiden. Men det kan vara bra att vila lite så man inte slår ut sig allt för mycket. Ja, nu sitter jag med menyn. Jag har beställt en te. Green tea kostar 100. Det är inte så mycket, men vad man börjar märka nu. På första dagen kostar mineralvatten kostar 100. Nu kostar det 150. Så det går bara att bli dyrare och dyrare. För man vet ju vad man behöver. Men det här var det billigaste över hotellet. Eller gästhouset. 200 bara. De andra har varit 500. Men jag ska köra en te nu i alla fall. Sen så kör vi en middag där. Jag tror inte det finns dusch här dock. Så man får vara lite äcklig då. Livet som hajkare. Ja, men nu kör vi en te. Ja, då har jag faktiskt satt på mig min nya jacka. Det är rätt kallt här uppe. Och jag har inte kommit så högt upp än. Ja, men det finns typ ingenting att göra här. Jag funderar på att det går att ta en kopp te igen. Och sen så vänta på att man kan gå och käka vid 6. Jag skulle nog ha gått till nästa by egentligen. Tänker jag. Borde ha gjort det. Men nu gjorde jag inte det. Så jag fick, så blir det ibland. Men jag får vila. Det är väl ganska bra tjej. Men vi säger så. Så ses vi till middag helt enkelt. Och det blir avslutet på denna dagen. Och imorgon så går vi från Timang. Och jag vet inte riktigt hur långt vi ska gå imorgon. Det är där jag ligger och planerar lite också. Hur långt vi ska gå. Men tack för att ni har tittat så här långt. Så avslutar vi med någon god middag i videon. Vad det blir, det vet vi icke. Beror på vad som finns tillgängligt.
Yeah, we're at 8,000. We're at 8,000 feet right now. The clouds are starting to clear. But we're up in the clouds. God morgon och välkomna till dag 4 på den här Annapurna Circle. Och det är inget roligt väder ute idag, du. Men jag har sovit väldigt bra. Och jag delar med de andra hajkarna på hela tracken som jag har mött. Men idag ska vi väl... Ja, jag ska börja med att försöka vandra till något som heter Chamé. Och Chamé ska vara en hubb, mer eller mindre. Så man kanske träffar mer vandrare. Den här är ju i en guidad tur. Typ, vad är det? 3 amerikaner och 1 albanier är de. Och sen, det är lika, och sen är det typ 1 guide och 2 som bär åt dem. Men nu blir det frukost och sen hoppas på att regnet kommer försvinna lite grann. Så man kan kommer inte bli helt. Det är inte så farligt. Jag har ju regnjacka, men får se hur länge den håller. Men här är de i alla fall, amerikanerna. Hello! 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 Hey! Ja, då börjar vi vår vandring. Dag 4. Se hur långt jag kommer då. Och jag lämnar mina kära amerikanare och Albanien. Vad säger man? Albanier. och tar mig tur. Ja, 4:e dagen helt enkelt. Det har regnat så... How much for the water? The water? Yeah, what the? How much? 70 rupees. How much? 70 rupees. 70? Yeah. Okay, perfect. Take 1 water. Yeah, take it. Ah, perfect. Thank you. Första gångbron, eller hängbron för dagen. Och skulle det vara väldigt molnigt nu, eller cloudy, då skulle vi se ett stort berg här också. Men det gör vi inte. Så vi får nöja oss med en liten gångbro. Och kanske en liten kossa där borta, ser jag. Jag tror det är en kossa. Vi går och undersöker. Häng med! Tjaba! Ja, nu har vi kommit till något som heter en by som heter Koto.
Och om ni ser här står det polis checkpoint. Kanske ni inte ser, men det måste jag måste checka in där emellanåt i vissa byar för att de ska hålla koll på vart är den här jävla svennen egentligen. Vad håller han på med? Så frågar de lite när jag ska lämna parken. Och ni som har följt mig ett tag vet ju att jag inte riktigt planerar så långt har så lång framförhållning. Så jag vet faktiskt inte när jag kommer att lämna den här regionen. Jag sa 10 dagar, förhoppningsvis 10 dagar så lämnar jag parken Annapurna. Men vem vet? Kanske blir kortare, kanske blir snabbare. Men i alla fall, om ni ska gå den så måste ni ha det här tillståndet som jag ansökte för. Ja, det var många videos här nu. Så måste man ha där, police checkpoint. Så skriv mig in vem du är och var du kommer ifrån och vart din nästa nattning blir på tracken. Ja, men det är lite information. Vi fortsätter vår dag. Hello. Det finns bank, finns sjukhus. Vi har full täckning på mobilnätet. Har jag inte haft på några dagar. Och nu är vi i en riktig stad här uppe i Annapurna Circle. Ja, vi har bara gått 2 timmar från det andra. Jag tänkte bo här i natt, men jag är inte så trött än. Bättre att slita på nu när man har orken. Så kör vi. För det kommer bli seger och seger ju högre upp man kommer. När syrintaget blir sämre. Nu är det ganska bra. Vi är väl uppe på 2000. Kommer du ihåg vad det var? 800 eller 600? Och sånt. Men jag tänkte hitta lunch. Att äta. Jag är ute med shoppingcenter. Jesus. Nej, inte dåligt. Här har vi shoppingcenter. Ja, skräddare har vi här. Byggarbetare, eller? Ja, det är ju trots allt lördag. Se om vi hittar någon mat här kanske. Ja, men nu har jag hittat ett lunchställe. Och jag skulle förklara kanske det här behöver man ha för att man ska vandra. Ett tillstånd. Här, som man går som är checkpointerna som jag pratade om förut. Så får man en stämpel och de undrar vart ska du egentligen? Hur länge ska du vara här? Men nu ska jag visa er vart jag käkar. Det är sånt här man behöver ha. Och det, om ni går tillbaka i min video där jag klipper mig och rakar mig. Det är kanske 5 videor sen. Då visar jag också vart man ansöker om detta tillståndet. Det kostar bara 250 kronor, tror jag. Och här har vi vart vi ska äta. Hello! Coffee. Oh. And give me phone, I put password. Okay, yeah. Okay. Yeah. Tibetisk te. Ja, det är väl någon variant av chai, tror jag. Men skål! Tack för att ni har tittat så här långt. Hoppas ni blir inspirerade att komma till Nepal och vandra. Gör det snart. Jag tror att man kommer i framtiden behöva ha guide. Och en guide helt enkelt. Och lite dyrare. För hotellen jag bor på, det är inte dyrt alls. Kostar kanske mellan 30 och 40 kronor. Men i den här bloggen jag går efter, då var allting gratis så länge man käkade. Och så länge man käkade middag och frukost egentligen, så bodde man gratis. Nu betalar man ändå 40 kronor
det är lite pengar ändå. Men det är väldigt billigt fortfarande. Så, men behöver man en guide? Ja, det får vi ju se. Än så länge tycker jag inte man har behövt en guide egentligen. Men det blir ju mer när man kommer upp på högre höjd. Som man egentligen mer... Det blir mer säkerheten som man har en guide i så fall, tror jag. Men vi får se. Jag får väl ta helikopter ner annars. Men skål, så får vi se vad jag har beställt. Den här potatisrätten som vanligt. Den är stor den här. Ja, nu börjar det regna också. Så jag bestämde mig faktiskt att stanna kvar här där och käka middag. Eller lunch. Så det här ska jag bo i en natt. Ja. Så det blev bara en 2 timmars vandring idag. Han var en riktigt bra försäljare, han som bodde där. Han sa, dit du tänker gå finns bara ett boende och det är väl svindyrt. Och när jag hör dyrt, det vill vi inte, vi vill inte ha dyrt. Vi vill ha överkomliga priser här, va. Så det blev det här istället. För typ 30 kronor eller något. Man måste käka här också. Dag 5 på den här Annapurna Circle. Nu börjar man se snötoppar väldigt tydligt här. Se om vi kan få några bilder med GoProen. Men nu är jag i Chami och jag ska vandra idag 11 kilometer till något som heter Upper Titang. Ja, så häng med på en dag 5 här i Nepal. Och här ser ni, om ni ser dem inte. Ja, vi borde se det där uppe. Sant. Ja, vi kör det. Tada! Snart har vi kommit till första stoppet för dagen. Vi har vandrat i 1,5 timme tror jag. Och det var här har de något som jag vill ha. Hoppas öppet bara. Det ska vara, jag ska skriva namnet under här. Eller så om det finns en skylt längre fram. Men här i alla fall. De är kända för sina äpplen här. Så det är ju en äppelplantage som ni ser här. Och jag ska försöka hitta en äppelpaj att äta nu. Klockan är 9. Så det blir min andra frukost. Så jag hoppas bara att det här kaféet är öppet så man kan få sin äppelpaj. Så det ska bli spännande. Men ja, håll tummarna för att jag får en äppelpaj. Det får ni reda på alldeles strax om ni hänger med.
fick ingen äppelpaj, men jag fick munkar, äppelmunk. 2 stycken beställde jag. Det är lika bra. Ja, den var riktigt god. Ja. Och färsk apelsinjuice. Äppeljuice. Ja, man märker man är lite trött. Men äppeljuice, inte apelsinjuice. Vi är på en äppelfarm. Men så. Men jag ska checka upp här. Sen så vandrar vi väl vidare. Tummen upp. Och skål med en munk. Ja, då fortsätter vi vår vandring. Men vi ska till något som heter Upper Pinsang då. Och enligt en jag använder en karta som heter MapMe, som är en offline-karta. Och den säger att det tar ungefär 4 timmar och 50 minuter härifrån. Och det är ju dit uppåt. Men det var härligt. Det var väldigt goda munkar. Och munkarna, 2 munkar och äppeljuice kostar mig 50 kronor. Och det var här bodde ju de här de andra som ni såg för några videos. För 2 videos tror jag ni såg dem. Eller om ni såg i förra videon. Det är en grupp amerikanare som går också med en alban. Men de går ju med guider och så. De bodde här. Och ja, man kanske skulle bo här också. Det var väldigt nice här inne. Men det var nog lite dyrare. Men ja. Man vet ju aldrig riktigt vad man ska välja. Men det regnade igår också. Skulle det inte regna skulle jag nog gått hit och tagit i det sura äpplet och betalat detta. Kanske det är ju, pengar har inte gett så mycket, har inte så stor betydelse egentligen. Det är mest sedlar. Hur mycket sedlar man har, för man kan inte ta ut pengar här. Och jag har tagit ut typ, har nog 4 000 svenska kronor. Och det tar ju på det liksom. Så det är därför man försöker spara så mycket sedlar som möjligt. Men skulle man kunna betala med kort till exempel. Men det vet man inte förrän man kommer hit. Ja, men det var munkar i alla fall. Jag fick i mig 2 munkar, äppelmunkar. Så man får vara nöjd för det. Det är alla de här besluten man ska ta när man reser. Det behöver man inte göra om man tar en guidad tur i sig. Då är allting förbestämt, vart man ska bo och vad man ska äta. Och det är inte lika kul. Jag tycker inte det är lika kul. Det är lite roligt att upptäcka själv. Och ja, man känner sig lite... Ja, man får planera det själv. Ja, nu snackar jag bara. Men nu går vi, tycker jag. Namaste, and I'm from the Upper Pisang, and this is my guest house name. It is from the Tukuche guest house in the Upper Pisang, and the beautiful views of the mountain and the rooftop, nice views, attached bathroom, Wi-Fi, everything is facility, and the giving free offer. Just you can pay for the bite, your foods, whatever you want. That's it only. Namaste. Namaste, perfect, thank you. Jag hittade ett hotell i natt förmodligen. Det var gratis att bo så länge man käkar. Och som ni hörde vad han sa, om ni hörde vad han sa, så är det bästa vin på där Upper Pisang, dit jag ska idag. Får se om jag väljer hotellet. Hans fru skulle vara där, men inte han. Så ja. Vad säger vi? Ska vi välja det? Eller väljer vi något annat? Det återstår att se om ni kollar klart på vloggen.
Hej och välkomna! Nu har jag kommit till Upper Pisang tror jag det heter. Och jag har faktiskt tagit det vandrarhemmet eller det homestayet eller hotellet som vi mötte ju grabben här, eller när han på motorcykeln. Så ja, och här uppe har vi, ja, tror det var Annapurna 1 eller 2. Lite måligt, men nu är vi det högsta vi har varit på den här turen. Jag tror inte det högsta vi har varit på resan. Det är fortfarande Vietnams högsta punkt var det högsta. Men vi kommer ju komma högre än Vietnams högsta punkt på denna vandringen så att säga. Ja, men nu ska jag käka lunch. Jag ska duscha. Ja, sen är det bara chilla. Klockan är 1. Så jag går ju på morgonen så gör jag typ ingenting mer sen. Ja. Ja, perfekt. Ja. Ja, det var vattnet som kom nu. Levererat. Ja. Välkomna till mitt lilla krypin. Nu har jag käkat lunch. Och ja, det här. Här ska jag bo i en natt. Här har vi en toa. En västerländsk toa. Lite mörkt, jo men det ni ser. Det är tummen upp. 2 sängar. Nu har jag spridit ut mina kläder lite. Men kolla här, jag har en egen balkong också. Inte helt fel, inte helt fel. Vi får se vad slutsumman blir. Men det beror på lite mycket mat man käkar här. Men klockan är bara 1. Så det blir bara chilla resten av kvällen. Eller dagen. Det är som man brukar göra. Man vandrar och sen så chillar man. Ja. Hej och välkomna till dag 6 på den här Annapurna Circle. Och vi ska börja dra oss nu. Så häng med. Bye bye. Yeah, thank you. You little bit down, yeah? Oi. Okay, yeah. Yeah. 2 minutes down. Ja, så sagt, nu börjar vi. Idag ska vi väl försöka gå i 4 timmar ungefär. Det är något som heter Negval tror jag det heter. Så häng med. På dag 6 blir det väl. Jag har kommit upp lite i höjd. Det flåsar lite men vi ska upp 2000 meter till. Men bara häng med. Ni kanske undrar vad boendet kostar. Det här boendet, om ni såg förra videon så kom jag dit vid lunch. Jag tog en lunch där. Och sen så käkade jag även middag. Drack vatten, köpte en cola. Och sen käkade jag middag, eller frukost igen. Och det kostar mig 212 kronor.
ett dygn nästan. Så det är ganska prisvärt. Väldigt prisvärt. Och här behövde jag inte betala för rummet. Här betalar jag bara för maten och det jag handlar. Sen köpte jag en del vatten också. Och det är lite dyrt, men 212 kronor. Det tyckte jag var väldigt bra pris. Ja. Sen har jag bytt kamera. Min andra kamera funkar inte just nu. Så bytte jag till en annan GoPro. Så en annan syn. Det blir lite andra bilder med den här. Men nu kör vi. Ja, då har vi precis klarat första gångbron. Ja, för dagen. Det är hängbron. Jag säger alltid gångbro till det här. Jag vet inte varför jag vill säga gångbro, men det är en hängbro. Och gångbro. Ja, vi har ju gått en timme eller något. Och vi går igenom en barrskog så man påminner lite om något som man har sett förut runt i världen. Men ja, vad ska man säga? Det är inte varit så jobbigt där, men jag tror vi ska uppåt och uppåt. Vi börjar på 3200 idag tror jag. Eller ja, tror jag det var det. Och vi ska upp till 3700 idag. Ja, vi fortsätter vår resa mot toppen. Ja. Yeah, I'm alone, yeah. Thank you. Ja, då har vi tagit oss upp här till en liten by på nästan 3-7 meter upp. Den var ganska lång hike. Men nu är jag här och jag undrar mig en Coca-Cola och en vatten. Och hon var av en väldigt trevlig dam här uppe i bergen. Så ja. Say hello. Hello. Welcome. Thank you. What is the name of the cafe? What is the name? Payman Guest House. Payman Guest House. Yeah. Oh, nice. Payman Bakery. Oh, yeah. Yeah. Not a guest house, bakery. Oh, bakery. Okay. Yeah. Mm. Thank you. Have a good day. Yeah, thank you. Ja, det var väl en lite mysig liten by vi har kommit in i. Och jag kollar precis upp den högsta punkten i Vietnam nu igen. Jag var nog på 3100. Nu är vi uppe på 3700 nästan. Så lite större, lite högre upp är vi nu.
Men den kolan satt fint. Men nu går vi vidare här. Ja, häng med. Nu har vi tagit igenom den här byn och vi ska gå den vägen dit. Så ska vi typ runda det här berget, tror jag. Ja, jo, det ser så ut på kartan och jag ser vägen långt till horisonten. Ni ser inte det. Men vi ska gå nu. Får se om jag går till nästa by och sover där. Eller om jag kämpar på till något som heter Manang. Manang är ju liksom egentligen en hubben där man ska gå, där man ska det är som circles, den högsta punkten kommer efter Manang. Det ska vara en liten stad här uppe i bergen som jag ska upp till på 5400 kommer ju vara det högsta på den här Annapurna Circle. Men än så länge känns det bra. Man flåsar lite, så fort man börjar gå så flåsar man, sen vänjer man sig lite. Men ju högre upp man kommer ju mer flåsar man. Men det går ganska bra, så länge man inte får ont i huvudet så är jag glad. Och så länge inte magen ballar ur så är det lugnt. Men mot någonstans här uppe i bergen i Nepal. Ja, lunchen är avklarad. Som ni såg, någon pasta och äggvariant.
Men nu kör vi, jag tänkte faktiskt stanna här i natt, men jag tror jag ska pressa på till något som heter Manang som jag pratade om förut. Så vi kan ta 2 vilodagar i Manang innan vi ska gå upp mot de här 5400. Alltså det skulle varit trevligt att bo här igen, men det blir lite, jag vet inte vad man gör. Man gör inte något på kvällarna nästan. Man bara ligger sig och sover. Nu är klockan 2 bara. Och det blir lite långtråkigt på kvällarna. Så jag tänkte att vi ska gå nu i några timmar istället. Ja. Och sen imorgon blir det chilla. Ska bara se så kommer det. Wow, jag kom inte rätt. Gick lite fel förut. Det var svårt att hitta de rödvita markeringarna efter lunch. Men nu har jag hittat rätt. Och vi är på väg mot Manang. Här kan man spela basket om man vill. Uppe i bergen. Kan vi köra lite basket? Vi är fortfarande i Manang än. Jag tror vi är Braka. Eller något sitter det. Men här var ju basketplanen. Så om ni kommer hit så ta med er basketboll om ni är sugna. Man kanske kan låna om man bor på något av de här guesthousen. Det var den. Jag har sett några fotbollsplaner. Det finns en fotbollsplan där också. Men inte basket. Här har vi någon staty. Yes! Jag har tagit den till Manang nu. Som jag pratat om i alla videos tror jag. Och jag ska bo här. Jag vet inte om jag ska bo här, men jag ska gå in och kolla om jag ska bo här. Jag har inte bokat något. Jag fick en rekommendation av hon damen som jag köpte en cola av tidigare i videon. Den här videon blir väldigt lång. Nu ska vi se om det här lever upp till förväntningarna. Ser jag så ut. Så på utsidan. Och sen så kolla på Google. Fick jag också bra recensioner. Så jag önskar mig lycka till. Fast på ett rum. Annars får jag gå någon annanstans. För det här, jag tror det här är den största byn i Anatolia Circle-området. Ja, vi ser.
jag fick ett rum. Kostade ungefär 30-40 kronor om jag käkar här. Det kommer man ju göra. Och egen toa, västerländsk toa. Det är toppen. Hoppas ni har blivit lite inspirerade att våga åka ut själva och vandra i här. Det har gått väldigt bra till i alla fall till Manang. Har inte varit några problem. Jag skulle inte behövt en guide här fram till nu. Jag har gått vilse en gång och då var 20 minuter fick jag backtracka, så det har inte varit så farligt. Men nästa del av det vet jag inte. Det är ju beror lite på höjdsjuka. Men ja, vi säger så. Så vi ses imorgon för er. Och för mig också kanske. Ha det bra, tummen upp. God morgon och välkomna till Manang. Om ni har sett de tidigare videorna så håller jag på att vandra här i Nepal på något som heter Annapurna Circle. Och nu har jag bestämt mig för att ta en vilodag. Jag ska filma vad vi gör på vilodagen. Och i nästa video så ska vi gå till en Ice Lake. Och så ska vi gå tillbaka till Manang. Så jag ska vara i Manang i 3 dagar. Eller 3 nätter. Och sen efter det så ska vi börja vår stora vandring. Så häng med på en vilodag helt enkelt i Annapurna Circle i staden Manang, i byn Manang. Och det byggs överallt här, så vi får se. Jag tror det kommer att vara lite fokus på mat kanske. Men jag börjar med havregrynsgröt. Och så har jag köpt en ginger tea, ingefära-te och citron. Väldigt gott. Så häng med på en dag där vi äter kanske. Vi får se vad vi gör. Så inte vi gör så mycket. Äta, vila. Det är ju en vilodag. Vilodag i Annapurna Circle. Ja, yes. Nu är klockan ungefär 12:30 efter frukost. Så gick jag la mig och slumrade till i några timmar. Och nu ska vi se vad Manang har att erbjuda Andreas på en vilodag. Se om det kanske finns något bageri eller något. Det ska finnas en bio här också, säger de. Men det är gött att man inte behöver göra så mycket bra. Mer bara chilla. Jag tror mycket är stängt också. Nej. Men här har vi Manang i sin glory. Hopp. Prungla. Det är hit jag ska i framtida videos här. Så det får ni inte glömma av att hänga med på. Det är då jag ska upp på de här höga höjderna på över 5000. Det blir tufft. Men det blir spännande. Jag får inte glömma av att hänga med på. Det blir väl kanske om 2-3 videos kanske. Men här i den här stan händer det inte mycket. Ja, summigt. Ja. Kommer det vara motorcykel? Happening.
Japp, vi går tillbaka till vårt lilla krybin och käkar lite lunch tycker jag. Eller vad tycker ni? Ja, men det låter jättebra. Då tar vi lunch nu efter en stadsvandring i Manang. Ja, jag hittade ingen biograf. Eller, det skulle vara lite gött att sätta sig och kolla på en film nu. Nej, det får bli YouTube istället. Kolla på någon YouTube. Det finns ju faktiskt wifi. Wifi har vi ju. Så det får bli lite YouTube. Ja. Men, vet inte vad jag ska säga. Helt mållös av Manang. Den har tagit mig. Man kan ju gå så här upp dit och sånt där. Men känner jag vill göra lite hiker imorgon. Till den här Ice Laken som jag pratade om i början. Så det får bli helt enkelt en riktig vilodag idag. Se vad de har på lunchmenyn då. En väldigt stor meny. Så välkommen. Här har vi något som heter dalbat. Typisk nepalsk mat. Och här har vi en soppa. Då brukar jag så här. Jag brukar bara göra så här. Jag vet inte om man ska äta så här, men jag gör så. Eller så här bara. Ska vi se här. Riktigt smarrigt. Tummen upp. När jag äter upp här så får vi se vad jag gör resten av dagen. Jag ska ta något efterrätt tror jag också. Men välkomna igen på den här vilodagen i Manang. Nu ute och går en liten eftermiddagspromenad. Skulle leta efter det här. Det fanns ju en biograf. Skulle finna men enligt Google Map. Men det fanns, jag vet inte. Det fanns icke. Den låg inte i stan utan den låg typ, skulle ligga, om vi säger någon av åkrarna här skulle den ligga på. Så det kanske förr i tiden kanske låg någon typ, jag tror inte det var biograf men mer ett guesthouse som hade en tv där man kunde välja filmer tror jag. Men jag tror mer en sån. Men det fanns inget guesthouse. Så det fick bli en liten kvällspromenad. Nu behöver man ibland. Det är väldigt god vy här om ni ser. Åt alla håll och kanter. Men det har varit en väldigt god dag idag. Eller vad man säger då. Man har sovit, slumrat, gubbakvartat en del. Ja, det händer inte jättemycket mer idag ska jag säga. Jag ska käka en burgare sen. Jag käkade det igår. En väggburgare. Den var riktigt god. Den ska jag käka idag igen. Och det ska jag visa er. Och sen ska jag väl, ja, vet inte vad jag ska göra. Köpa vatten. Ja. Ett spartips är kanske på turen om ni ska gå den här är att tar ni med så här vattenfilter så filtrerar man vatten. Men jag har haft lite dåliga erfarenheter av det faktiskt. Ja, så tyvärr så har jag fått köpa vatten längs vägen. Och det är inte så bra för miljön och det är ju inte så bra för plånboken. Men det finns ett tips om ni är som jag som köper vatten. Det är att köper man på guesthouse så är det 3 gånger så dyrare. Men köper man, det finns ju små butiker finns ju lite överallt. Köper man det så är det 3 gånger så billigt. Det är ju tummen upp. Det är ett litet vattentips. Men det bästa är ju att ha filter eller så här tabletter som man kan lägga i vattnet. För det finns mycket vatten. Det finns mycket på, man kan fylla på så vattenbrunnar här. Finns det. Men jag har inte riktigt vågat det. För om ni så har sett, om ni har hängt med väldigt länge. När jag var i Peru så led jag en riktig höjdsjuka.
Och då använder de ju vattenfilter och såna här tabletter. Jag tror inte jag vet inte hur de gjorde. Jag tror de kokar vatten bara i sig. Men då mådde jag riktigt dåligt. Så nu, jag vågar inte ta risken helt enkelt. Att köra så. Men det är ju det ultimataste. Det är det billigaste och det bästa för miljön. Men ja, så blir det ibland. Men jag ska väl gå och köpa vatten ska jag göra, som sagt. Sen ska jag äta en burgare. Kolla på YouTube ska jag göra. Ja, se om man... Igår var väldigt socialt. Träffade en amerikansk dam jag satt och pratade med hela kvällen. Om resor och såklart. Och om man skulle åka till Bhutan eller inte Bhutan. Är det någon som har varit i Bhutan? Kommentera gärna om ni har varit där och säg vad ni tyckte. Det är ett land som jag funderar på att åka till, men det är väldigt dyrt att åka dit. Hon skulle betala från Nepal, för man måste ha en guidad tur i det här landet. Så sa hon att hon skulle betala runt $2000 för typ 5 nätter. Eller ja, med flyg och allting. Det lät väldigt dyrt tyckte jag. Jag vet att det är väldigt dyrt där. Men någon som varit där kan gärna kommentera. Se om det är värt pengarna för de här dagarna. Men nu går vi och köper vatten. Tummen upp. Här har vi en affär som jag pratade om. Så här ska jag köpa vatten i alla fall. Så ska vi se vad vi kan köpa mer. Vatten. Vad gäller. We do it. Yeah. 100. 100, yeah, exactly. Yeah, thank you. Thank you, namaste. Namaste. Den här början alltså. Oj. Det kommer vi avsluta vloggen. Det blir avslutet. Det blir den här början som blir avslutet på den här slappa dagen. En vegg cheeseburgare. Och lite pommes och ketchup. Och en Fanta har jag slått till på också. Riktig lyxmåltid. Välkomna! Hur är läget med er då? Jo,
Hej och välkomna ja. Det är jag som är Andreas Reseflum. Och nu är jag ju fortfarande i Nepal. Och jag håller på och går den här Annapurna Circle. Nu är jag ju i en stad som heter Manang. Och försöker liksom vänja mig vid det höga läget på berget. Och nu ska jag gå till något som är Ice Lake här. Och den är på 4700 eller 4600 tror jag. Och nu är jag på 3500. Och det är ett bra test vad som komma skall. För jag ska ju upp, som sagt, om ni har sett mina tidigare visor här från Annapurna Circle. Så har jag väl pratat om att jag ska upp på 5400 som högst när jag ska passera som det stora gapet between bergen här, mellan bergen. Jag blandar engelska och svenska ibland, men det är bara för att prata väldigt mycket engelska off camera om man säger så. Utanför kameran. Ja, men vi ska upp i molnen här. Dit ska vi idag. Se hur lång tid det tar. Det ska ta 3 timmar tror jag. Gå upp och 3 timmar, ja, lite snabbare gå ner. Så häng med på en liten Ice Lake vandring idag. Yes, då har vi kommit en bit på väg. Och flåset har kommit igång. Det är bra, en bra motion det här. Det kommer att bli gött när man går ner där. Det kommer att känna som en ny människa. Men jag vet inte hur högt upp det är nu just nu. Men en bit kvar är det, så att säga. Om jag bara gått till 20 minuter så jag skulle ta 3 timmar upp. Ja, vi får se hur lång tid det tar. Men vi börjar ju typ långt. Så det är bara att fortsätta. Det är bra. Det går bra. Det känns bra. Känns bra i kroppen. Ja, det är bara flåset, men det är något naturligt när man är uppe på hög höjd. Att man flåsar mer än vad man gör när man är på havsnivå, om man säger så. Men ja, vi fortsätter vår vandring. Häng med! Nu är vi snart uppe. Sista biten nu. Innan vi kommer upp till The Ice Lake. Det är väldigt molnigt. Men jag tror det skulle vara väldigt grymt om det sprack upp. För man ser. Om det sticker upp när vi är här uppe. Så kommer man ju se hela så här massa berg här. Massa så här snötäckta berg här. Men det ser mörkt, det ser dimmigt ut, inte mörkt, det ser dimmigt ut. Och vi ska ju in i dimman ditåt. Och jag tror det är det sista. Jag ser 2 andra personer som kämpar sig upp.
Vad tror vi, gott folk? Tror vi att Ice Lake är där uppe? Jag hoppas det. Annars vet jag inte vart den skulle vara. Det känns som det. Vi såg en sjö precis där nere. Men den såg ut lite liten ut. Jag tror ändå att det kommer att vara upp för den här kullen. Den här lilla backen. Jag hoppas verkligen det. Jag orkar inte gå upp för mer. Faktiskt. Ja, men det får man ju göra. Men jag tror det är upp där. Vi undersöker. Häng med. Nej. Jo. Det var nog fan här alltså. Jävlar. Gött. Men. Som sagt, nu är vi uppe till Ice Laken. Men det är ingen is på sjön. Utan jag tror att det är monsunperiod nu. Det är ju sommarperiod. Då regnar det. Men det har inte regnat idag. Det regnade lite igår. Men vad jag har hört så ska det vara på vintern. Jag tror de har samma årstid som vi har. Alltså vintern är december, januari, februari. Är kallperioden. Då ska man kunna åka skridskor här, har jag hört ryktes om. Men det finns ingen fakta på. Vad jag vet. Men det var jag har hört av andra folk som jag har pratat med. Men hur kallt är det i den här sjön egentligen? På 4600 meter är vi på nu. Det känns lite som det är en sjö där mycket boskap. Du ser det, där borta går Jackie. Ja, någon form av nepalska kossor kanske. Nej, jag är inte så bra på djur direkt, men ska se hur kallt det är. Det var varmare än vad det i svenska vatten kan jag säga. Ja, det är nog varmare i vattnet än vad det är i luften där uppe. Den som ljummet skulle jag säga att det var. Kanske mycket piss. mycket piss här i. Tjej så är ju när månen är borta så är det ju mycket sol här. Vi är ju ganska högt upp. Lite synd att det inte är mer moln, eller att molnen inte är borta. Att molnen skulle varit borta, för då skulle det varit hitåt skulle varit grym utsikt. Men man kan inte få allt här i livet. Så, som gött är att nu ska vi bara gå ner.
Så jag får tacka för att ni har hängt med på den här lilla turen. Och i nästa video då ska vi upp Trångla Pass. Ska vi börja. Och men i nästa video ska vi bara upp på 4200 tror jag. Men i nästkommande video när vi ska, jag tror det heter Trångla Pass, så då ska vi passera 5400. Det får ni inte missa. Det är nog, blir nog om kanske 2 videos här. Eller 3 videos. Ja, 2 videos här blir det nog. Ja, eller det blir nog om 3 videos här kanske. Men tack för att ni tittat som sagt. Och ni hittar ju alla videos här innan på min kanal. Jag kommer i framtiden så kommer jag sortera upp allting i grupper som så här. Nepal har en grupp, bla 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 bla. Colombia en grupp, så det är lätt att hitta i framtiden. Men just nu så har jag inte riktigt tid med det. För nu reser jag runt och skapar content, om man säger så. Men vi ses i nästa video. Jag ska filma också när jag går ner så här, snabbspolning. Så ni kan sitta kvar om ni vill se hur det ser ut när man går ner. Och det kommer kanske vara någon minut eller 2. Det blir snabbspolning då. Inget prat, ingenting. Bara gå ner. Så tummen upp. Vi ses imorgon. Yes. God morgon gott folk. God morgon. Jag är fortfarande här i Manang. Och jag har precis registrerat mitt tillstånd för att gå Annapurna Circle vidare. Så nu går vi här. Nu drar vi på något som heter Jakarta, tror jag det heter. Ja, så går vi. Ja, nu börjar det uppför. Vi ska inte dock så högt som vi var igår när vi gick den här Ice Laken. Vi ska bara till 4000 meter. Ja. Men häng med på en vandring i Nepal fortfarande. Jag vet knappt vilken dag det är längre, men jag tror onsdag då. Tror jag gått till typ där. Jag vet inte om det är dag 10 eller... Ja, nu kommer jag åt nu, eller? यो अलिक कस्नु पर्ने रहेछ पारि त Nej, det var nog inga åsnor va? Men vi fortsätter nu. Nu går vi. Häng med på en dag. Här uppe i Nepal. Och vi ska upp nu i... Så vi ska gå... Jag tror det är 2 dagar. Eller 2 nätter. Och 3 dagar kvar tills jag kommer... Tills det vänder ner igen. Och nu ska vi bara upp till 5400.
Då kommer hjärtat klappa om man säger så. Men frisk luft är det här, skulle jag säga. Nu är det de här skyltarna vi ska följa. Torongla pass. Det är här som jag kommer vara den största utmaningen på den här vandringen. Man är ju, ju högre upp man kommer, ju mindre syre och ju mer känns man andas mycket tungare och hjärtat klappar mer. Men det blir spännande. Jag har inte sett några andra hajkare än idag. Jag kanske skulle sluta upp med en dansk jag träffade här. Han skulle gå en annan väg. Så kanske möter upp en dansk senare. Kanske blir på homestay eller guesthouset i natt. Eller den här homestay jag sover på nu som det blir i Jakarta. Men det vet man aldrig. Man vet aldrig här. Så häng med fortfarande. Det är som sagt väldigt, väldigt låg säsong här. Jag var typ tre gäster på det hotellet eller homestayet jag var på sist. Så det är väldigt låg säsong. Tja! Nu har jag gått i 2 timmar eller något tror jag. Och det går bra.
Vi är väl uppe ungefär nu på 4000 tror jag. Så det går bra. Vi ska ju vara på 4000 idag. Tror jag ungefär. Ja, 4,1 kanske. Ja, runt 4 ska vi vara på. Så jag har gått det värsta. Så som ni såg så var det ju 3900. Och jag började ju på 3400-500. Så jag har ju gjort det värsta för idag. Och som ni ser här så är det ju en liten nedförsbacke. Det är ju ganska skönt, men är det nedförsbacke? Vad kommer efter nedförsbacke? Jo, såklart det kommer uppförsbacke. Men det går bra, det går bra. Men jag har inte sett en enda... Jag har sett några byggarbetare. Jag har sett, annars har jag inte sett en människa knappt. Inga hajkare. Inga vandrare. Så det känns som man är helt själv på bergen. Men jag såg statistik för juni. Hur många vandrare som är uppe i, ja, kanske inte just Annapurna Circle, men Annapurna nationalpark. Och var det typ 256 på en hel månad. Det säger sig självt att det är ganska tomt där. Jag tror det var den bästa månaden var med mest vandrare är oktober, november tror jag det var. Som var högst. Jag tog ett kort på staplarna. Som du kan komma få se när jag i en senare video när jag sammanfattar min upplevelse av vandringen. Och det kommer jag också se vad det kommer ha kostat. Det vet jag ju inte riktigt än. Men det har gått bra hittills. Och vilken månad som är bäst att vandra här, det beror nog lite på vad man vill ha för upplevelse. Jag kan ju välja att vraka vart jag vill bo till exempel. Det är lite billigare tror jag också. Och vädret, det har regnat två gånger regnat hittills. Men det kommer ni få höra mer av om ni följer med på sluttappen på de här videosarna. Det är väl kanske 4-5 videos är kvar. Det blir en ganska lång serie. Men jag kommer ju som sagt publicera varje dag. Så det blir ju kanske 2 veckor varje dag en ny video från den här vandringen. Men jag vet inte när. Jag har ganska busy schema efter den här vandringen också. Så jag ska ju snart hem också. Så man får ju passa på att filma så mycket som möjligt. Men nu fortsätter vi vår vandring tycker jag. Slutpratat!
Ja! Då har vi kommit till Jäkkarka. Som för att bli lunch. Förmodligen övernattning också. Men nu är ju över 4000 igen. Jag tror den här byn är väldigt liten dock. Men man känner flåset. Och här bygger de inför säsongen som komma skall. Men vi går och hittar någonstans och käkar. Och hoppas de har en liten sovplats till mig också. Nu kollar alla på mig. Så häng med. Hello. Namaste, welcome. Namaste. Do you have rooms? Yes. Yeah. How many people? Just me. Okay. Oh, perfect. Thank you. A shower, bathroom, or? Just bathroom, no shower. Okay, it's okay. And you have restaurants as well? Sorry? A restaurant? Lunch? Yes, here. Just, Oh, perfect. just same. Yeah, perfect. Shower just here. Oh, yeah? Yes. How much is it? 200. 200, yeah, perfect. Charger free. Oil free. Yeah, I think, yeah. Yes. Oh, perfect. Yes, som ni såg har jag checkat in. Jag har käkat en vegetarisk cheeseburgare utan bröd. Men han körde två cheeseburgare istället för bröd. Han var uppfinningsrik när det inte finns bröd. Men ja, ni såg rummet. Ja, nu är det inte så mycket mer för mig att göra här. Jag är nog den enda vandraren. Och jag pratade om att jag kanske skulle möta upp en dansk. Men han kommer inte göra den här tracken som jag gör. Han var med om något hemskt, så han åker tillbaka till Pokhara. Som jag förstod det som. Så man kanske möter för en Tuborg eller Carlsberg med en dansk i Pokhara. Man vet. Det var ju lite segt, eller tråkigt. Men ja, som sagt, jag har inte varit med om något hemskt, så jag mår ju bra. Det var ju lite tråkigt för honom. Men i alla fall. Jag är nog den enda turisten i den här byn. Det byggs och byggs. Och klockan är bara 2, så det blir bara vila på vila. Hello, namaste. Namaste. Ja. Namaste. Men i alla fall.
God morgon och välkomna till Annapurna Circle. Dag, jag vet inte, men det ser ni nog i titeln tror jag. Tror jag är 9 eller 10. Nu är vi i Jakarta. Och vi är på 4000 meter, ungefär 4050 meter. Och vi ska upp till något som heter Torong Base Camp idag. Som ligger på 4600 meter tror jag. Eller 500 meter ungefär. Så häng med på en vandring. Om ni har sett mina tidigare videor så vet ni att jag har vandrat här i Nepal i ungefär 9-10 dagar tror jag. Och jag har väl, tror jag, 2 dagar vandring kvar. Sen så kommer jag komma till Torong La Pass som är 5400 i nästa video. Men nu kör vi denna videon. Så häng med på en dag uppe i bergen i Nepal. Se vad som händer. Och det vandrandet här kostar ungefär, mig kostar runt 200 för helpension. Fick lunch, frukost, middag också. Men inte den ordningen kanske. För ungefär 200. Kanske lite mer än 200. Ungefär 200 kronor. Så det är ju ganska prisvärt om man säger så. Men nu går vi här. Så häng med. Det är ganska dött här. Se om det är någon fart i den andra stan jag ska till. Första stoppet för dagen på 4100 meter och det var Snickersstopp. Det har jag kommit underfund med. Det är ganska bra att ha lite Snickers i reserv när man vandrar. På höger, när man vandrar överlag tror jag. För den här lilla sockerkicken, och Snickers är perfekta. Nu har jag satt reklamen, don't be a bitch, take a Snickers. Det är lite så. Men det är ju väldigt härligt landskap. Men vi har bara ökat höjden med 50 än så länge. Det är lite kvar om man säger så. Men det är väldigt fint. Det är fortfarande väldigt molnigt. Eller så här, är ju i molnen så man ser ju fortfarande inte bergtopparna på det här sättet. Där borta är ju ett snötopp. Men man ser lite snö, men man ser inte på grund av molnen. Men man känner att så fort man går lite uppåt så känner man det blir kul. Det blir kul. Men vi fortsätter väl vår vandring. Så häng med. Nu har vi Snickers som kommer räddar dagen idag och imorgon kanske. Eller så äter jag upp allting idag. Se. Det känns som jag passerar väldigt mycket så här spökstäder nu. Eller spökbyar. För det händer inte mycket här. Man ser kanske
någon människa här och där, men ja, här, jo jag ser en människa där borta. Men det är väldigt mysigt. Här har vi till hotell till exempel. Welcome to Hotel Trekkers and Restaurant på 4200. Så det finns ju gott om sovplatser faktiskt. Så man ska inte vara orolig att gå i off-season. Man kan nog alltid få en sovplats. Det är bara att jag som går off-season, jag tar ju första bästa för jag vill bli försäkrad att man har en sovplats. Jag orkar inte gå och leta om man säger så. För priset brukar alltid vara detsamma. Nästan detsamma så länge på hela vandringen. Så. Skilt lite pengar. Det enda som går upp i pris nu är vattnet tror jag. Vattnet blir lite dyrare. Annars är det samma. Det här var väldigt mysigt. Jag skulle rekommendera att om ni går att stanna i byn Lidar. Eller vad det kallas. Där har vi lite boskap. Jack tror jag det heter. J-A-K. De trivs väldigt högt upp verkar det som. Vi är på 4300 kan jag tänka mig. Vi ska högre upp nu. Nu går vi vidare. Men det är väldigt vackert här alltså. Även om, som jag har sagt hela tiden, även om molnen täcker de största topparna, eller högsta topparna, så är det ju det är härligt landskap att gå i. Men jag är fortfarande chockad att jag mår så bra som jag gör. Faktiskt. Jag käkar ju dock höjdsjukemedicin, så det kanske gör lite. Och äter vegetarisk kost gör jag också. Och dricker mycket ginger och lemon tea. Alltså ingefära och citronte. Ja, men vi ska upp här nu. Så häng med. Wow! Vad tycker ni om landskapet just nu? Det är helt magiskt. Här. Och jag tror faktiskt att jag har hittat den staden jag ska övernatta i. Jag tror det. Men det stämmer inte riktigt överens med kartan hur lång tid det ska ta. Men det är ju en offline-app också i sig. Det är nog ni ser nog kanske inte det, men där borta typ är det någon liten by. Kanske inte är där, men det ser ut som det är där om man följer kartan lite och så. Men det får vi se om några minuter. Eller enligt kartan ska det vara typ 2 timmar kvar. Och 1,5 kilometer. Men ja, vi får se.
Här ska jag bo sista natten innan jag ska gå upp för den här Trong La Pass som är på 5414 meter. Så här har jag slått mig till ro. Och vi har ju en riktig toa här. No! Ja. Så här ska jag spendera sista natten innan jag tar mig upp. Jag tror vi är på typ 4700 nu. På New Hilltop Hotel. Så ja, jag får tacka för mig för den här videon. Så hoppas jag att vi ses imorgon. Det gör vi. Men tack för att ni har hängt med så här långt på de här videorna. Det har blivit några stycken nu. Man känner andningen. Men vi ses imorgon. Ha det bra. Till dess. Ciao. Men hej och välkomna och god natt eller god morgon eller god kväll beror på när ni kollar. Men nu är det sista dagen av vandring här i Nepal. Och jag ska ju upp på den berömda Trong La Pass som är ungefär 5414 meter. Och nu är jag på 4500 meter ungefär. Så vi ska ju nästan upp 900 meter i höjdskillnad. Det kommer vara mycket flås. Det är väldigt svårt att filma när man flåsar. Det går ju inte att prata då. Så mycket flås kommer det bli. Men häng med på sista dagen av vandringen. Men det är inte sista dagen av den här Annapurna Circle, för jag kommer också åka lite buss och ta mig tillbaka till Pokhara i nästkommande videos här. Jag hoppas att det går en buss på nästa ort. Men nu kör vi. Ja, nu kör vi och det har regnat. Precis när jag skulle gå och börja störtregna så jag väntar lite. Det regnar fortfarande lite, men ni ser ju, jag har regnjacka på mig. Det ska nog gå bra. Lika bra att komma igång. Klockan är ungefär 6 på morgonen. Så häng med in i dimman som man säger. Men det här vandrarhemmet, ja, det var väldigt basic. Eller guesthouset var väldigt basic. Nu är det enklaste på hela turen då. Och jag var den enda gästen. Ja, men det finns ett camp som är lite längre upp där. Om 500 meter ungefär. Det såg jag att det var väldigt många som gick dit. Så jag tänkte käka frukost där faktiskt. Så lite morgongympa, sen frölle. Och sen så tar vi an oss det här Trong La Pass. Så häng med! Ja, välkomna till första delmålet för dagen. Jag tänkte se om man kan käka lite frulle eller någonting här. Och det är på 4800, men enligt min kompass i min iPhone
så är vi på 4870. Så jag får lita på iPhonen då, eller ska vi lita på det här? Det får vi avgöra. Men i alla fall, första delmålet klart. Och det är bara 700 meter kvar tills vi når toppen. Alltså 700 meter i höjdskillnad. Sen är det väl några kilometer vi ska vandra uppåt. Men det har gått ganska bra. Med mycket stopp, mycket vatten. Jag ska köpa lite mer vatten och dricka mycket vatten här. För vatten är bra. Har jag erfarenhet av när man är på hög höjd. Att dricka mycket vatten. Sen äter jag de här tabletterna som jag har sagt. Men nu går vi upp här. Ser det. Här kunde man också bo. Jag tror här. Jag såg några vandrare som passerade där jag bodde där nere. Att man kunde bo här också. Jag tror de bor här. Men jag kände att jag vill bo på lite lägre höjd. Och vara på hög höjd. Så kort tid som möjligt om man säger så. För att undvika att må så dåligt som möjligt. Jag vill inte må dåligt. Och ju högre upp man kommer ju dåligare man mår man ju. Tycker jag ju. Men vi ser om vi kan få någon frukost här. Kanske Snickers eller vad. Och lite te och vatten. Dimmigt. Thank you. Så, då kör vi en tibetisk bröd till frukost och vatten. Som jag sa, nu ska jag dricka mycket vatten här. Så skål. Jag ställer en ginger-te också, eller ingefära-te, men får se om man får det. Yes, då är vi klara. Bye bye, thank you. Yeah, thank you. Då var vi klara. Maten. Nu ska vi ta oss vidare mot Trong La Paz. Och jag frågade precis, och det skulle ta 6-7 timmar och gå typ 4 kilometer. Så jag märker att det är ganska god höjdskillnad det kommer att bli. Så det kommer att gå långsamt. Det här bygger de. Det var de som ni såg i början av videon som bärde upp allt virke. Hårda grabbar. Men vi kör nu. Jag tror det är ditåt. Det ser så ut. Men man ser inte mycket här. Och mina vandringskompanjoner har redan, de har stuckit. Det ser dött ut här. Men vi kör nu. Häng med. Som vanligt, häng med. Hello. Sir, you want to buy some Yatragonga? No, thank you. Thank you. Bye bye. Ja, vi har nått 5020 meter nu. Det är bara drygt 400 meter kvar i höjdskillnadsläge härifrån tills vi når. Ja, ni vet redan vad jag har sagt det 100 gånger om ni har följt den här serien. Men vi har tur med vädret att det inte regnar, men man ser typ ingenting här. Men jag såg lite blått i himlen där, men det var falsklarm. Så vi får se om när vi kommer lite högre upp om
det kan spricka upp lite så vi kan få en god vy när vi är uppe. Men det går ganska bra ändå. Jag går ju väldigt långsamt och jag tror det är hemligheten. Men vi kämpar vidare här helt enkelt. Vi ska ditåt. Tada! Jag har tagit mig lite högre upp nu. Nu är jag på ungefär 5200 meter. Och ni ser ju, man ser snö där. Och snö. Och sen tror jag det börjar spricka upp ditåt. Så man ser lite berg där. Men jag tror inte GoPro gör sin så jätterättvis. Men det är lite, jag vet inte, Mordor-känsla, Sagan om ringen-känsla på något sätt. Man går här och flåsar. Men nu är det egentligen bara ungefär lite drygt 200 meter kvar till toppen. Och så fort man ställer sig still så känns det jättebra. Så det kommer att gå vägen detta. Och om ni ser det här så har det verkligen gått vägen. Om inte någon annan som får redigera det här. Men vi säger så ska vi se om jag kan komma lite närmare snön där. Det är att det är monsunsiten. Jag tror om man går i januari till februari så tror jag hela landskapet här är täckt med snö faktiskt. Jag såg några som gick i maj och då var det snö redan där som jag övernattade. Men det var ingen snö. Men det är monsunseason nu så det regnar ju. Men jag har haft väldigt tur med vädret hittills. Nu regnar det, nu duggar det lite men det är ingen fara. Man är ju svensk så man är van vid regn. Men vi går uppåt. Häng med. Tja! Ska ta en Snickers nu. Jag blev yr som fan när jag gick upp här så jag tror jag har gått lite för fort. Och jag vill inte kollapsa här ute och helt själv. För det är inte bra. Det är inte bra. Så nu ska jag ta en Snickers och anpassa mig lite till den höga höjden. Vi är på 5270. Så det är inte mycket kvar till vi når den här toppen. Torongla pass.
Och man vill inte gå ner nu. Och grejen är, så fort man har passerat passet så går det mycket fortare att gå ner på den sidan än att gå tillbaka. Men ja, det var läget. Det var lite scary faktiskt. Men man får känna av kroppen. Jag har aldrig varit uppe på så här hög höjd och vandrat förut. Så det är ju något nytt för mig. Men vi är snart i mål. Så hoppas det går vägen. Men Snickers hoppas det löser min syrebrist. Det är ju syre som är problemet där uppe. Men man får ta det lugnt. Ta den tid det tar. Ja, gott folk. Jag mår mycket bättre nu. Och vi är snart. Vi har bara en höjdskillnad på 45 meter. Så vi är snart här. Och jag ser en människa där borta. Det ser inte vi. Så jag vet inte om det är en av de där. Det var 3 tjejer som gick. Men igår som han såg. Kan vara en av dem. Men i alla fall, vi är snart på toppen på Torong La Paz. Det har gått bra förutom när jag fick faktiskt lite panik där när jag vet inte, fick ingen syre kändes det som. Men det har gått över för lite, känns lite tungt i huvudet. Men vi ska ju snart gå ner. Snart går vi ner, men jag tror vi ska ta en Snickers högst upp, va? Eller vad tycker ni? Kommentera om ni inte tycker det. Eller det kommer ni få reda om några minuter redan. Men häng med till toppen. Torong La Paz. Annapurna Circle. Och visst är det god sikt här. Ser inte en skit. Men man kan inte få allt här i livet som sagt. Så, nu börjar vi närma oss. Nu ser jag massa flaggor och grejer. Och nu är vi snart där. På toppen av Annapurna Circle. Finally! Efter 10 dagar vandring. Det är jag och de här som jag såg igår. Äntligen! Och jag har en skylt där framme också. Måste vi kolla på. Congratulations! Yeah, thank you! You too! Nu är jag väldigt sugen på en Snickers. Som sagt. Vi har klarat oss. Jag har klarat mig. Nu ska vi bara gå ner. Det är gött. Okay, how are you feeling? Very good. Good? Super good. And I want a Snickers really bad now. Thank you. I'm making a video. Yeah, Wave. perfect. Wave. Ja, då är det dags att gå ner. Nu går vi bara ner. Äntligen så kan vi börja vår resa neråt. Vi har bara gått upp i typ 10 dagar. Nu ska vi gå ner. De säger här 4 timmar.
Så vi går neråt. Neråt. Till en liten by. Ja. Det har börjat regna och kallt. Kallt. Ja, vilket om. Ja, då har vi tagit oss ner till 4200 meter. Och jag är på jakt efter något att käka. Jag är så fan vrålhungrig nu. Har bara gått och gått och gått. Druckit lite vatten. Men det är lågsäsong som sagt. Det är inte mycket öppet, men jag frågade dem där uppe om det fanns lunch här. De pekar. Ja, vad jag försökte säga var att jag ville ha lunch. Och jag beställt en juice. Så god. Det ska vara någon hemmagjord hamburgare. Jag ska se vad som ska innehålla. Rabarber tror jag. Seabuck-tron mixed. Jag vet inte riktigt vad Seabuck-tron är. Det ska vara en sån här lokalfrukt här. Det ska vara någon blandning mellan apelsin och mango. Men ja, kanske. Men nu blir lunch. Innan jag inte så långt kvar nu, men jag behövde sätta mig ner lite också. Det regnar ju. Så nu blir lunch. Och batteriet tog slut. Jag vet inte om jag fick med något det sista. Men det får vi se i redigeringen. Så ja, nu är det lunch. Ja, lunchen är avklarad. Då ska vi hitta ett boende för natten. Så tackar vi för dem som har fixat maten här. Så ska vi ut här i detta landskapet igen. Nu har gett med en paus. Nu är vi på 4200. Och idag ska vi ner till 3700. Så 500 meter ner.
Don't write reviews at the clinic I'm working. Really bad bed. She cuts the ball without knowing. No, just filming a video. Okej. Ja! Jag har precis hittat. Hej! We made it! Jag har precis hittat ett ställe att bo på, Bob Marley. Och här har vi mina kompisar från tidigare i videon. Ska vi gå upp och ta något att dricka kanske? Cola. Jag ska visa rummet först. Jag bor på första våningen. Och man betalar ingenting för rummet här. Det enda man betalar för är faktiskt vad man käkar och äter. Eller käkar och dricker. Nu är jag trött alltså. Här har vi duschen. Nice. Och här har vi mitt rum. Ja. Så tack för att ni har tittat. Och imorgon går en buss till Pokhara klockan 9. Så den tänkte jag ta. Så jag får tacka för att ni har kommit så här långt i videon. Och i alla de här videorna som ni har sett. Så imorgon blir det bussresa till Pokhara. Om jag filmar, ja det gör jag nog, för det är ganska god natur utanför. Så vi ses imorgon. Bussresa. I Nepal igen. Så vi ses imorgon helt enkelt. Ha det bra. Ciao. Of course, he's never eating with us. Have you noticed? No. He doesn't like us at all. He thinks we're annoying as fuck. That's why that's true. God morgon. Nu så är sista vloggen från Annapurna Circle. Och det blir ingen riktigt vanlig vlogg. Det blir ingen vandringsvlogg utan det blir en bussvlogg. Så häng med på en bussresa till Pokhara. En 8 timmars bussresa genom Annapurna distriktet här. Nu ser vi framför oss ett ganska god utsikt här. Jag ska vända kameran alldeles strax. Men häng med på sista avsnittet från Annapurna Circle. Nu så har vi nått busstationen i slutet av staden. Så ska man den röda bussen tror jag. This one. Oh, thank you. Ah, okej. Ja, då har vi köpt en bussbiljett också. Kostar 130 kronor för en 8 timmars bussresa ner till Pokhara. Och det är som sagt den röda bussen. Om man köper den här utav den här. Så, men det är väldigt god natur här. Väldigt bergigt, men molnigt som det alltid har varit här. Men de säger det, den bästa månaden för att vandra för att slippa moln, det är oktober. Men det är också väldigt snöigt, kallt. Det beror på lite vad man vill ha. Ska se vad som finns mer här på busstationen. Ja. Inte mycket.
Ja, men vi ses på bussen. Ja, då var det selfie-tax igen. Okay. Ja, Thank you. Ja, perfekt. Thank you. Ja, indier som vill ta selfies. Ja, det är lite vad som händer på busstationen här. Då har vi åkt en timme ungefär. Lite mer. Och det går långsamt. Men vägarna i Nepal, de är ju... Ja, de skulle behövs förbättras lite kanske. Men vi är på ganska bra vägar ändå. Men här är en busstation. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men det är väldigt berget och gött. Ja. Och här har de en väldigt bra skylt. En väldigt bra skylt. Som alla borde ta efter. Det borde ni alla lyssna på. Ja, eller vad tycker ni? Jag tycker det var en väldigt bra skylt. Men vi fortsätter väl vår bussresa genom Nepal mot Pokhara, förhoppningsvis. Man vet aldrig vart man hamnar, men det är där jag har köpt biljetter till. Och men vi fortsätter som sagt. Oh, thank you. Ja, nu har vi precis stannat för lunch. Och jag har käkat någon nudeltjofräs för ungefär 10 kronor. Och en cola då, kostar också 10 kronor. Så är man lite mätt och lite cola-nöjd. Men ja, vi har väl 3 timmar kvar enligt Google Maps. Nu är klockan, vi behöver väl åka 9, nu är klockan vid 12:30 eller något, 1 kanske. Men vilket väder. Det är väldigt varmt. Det börjar bli varmare och varmare ju längre ner man kommer. Men vi fortsätter vår bussresa. Det är inte lätt att filma i bussen, ska du veta. Det hoppar. Men ja, här är bussen. Skönheten. Ja.
Var det? Belakang anggur itu terus nanti semua ini. Mana apa ya? Kerangka ada. Halo. Kakak. Hej då buss! Då är bussen avsparad. Nu ska vi ta oss vandra hemmet igen då. Ska vi se hur det ska gå. Ja, vet inte riktigt. Vi fortsätter och kollar. Men vi är tillbaka till Pokhara. Pokhara! Ska vi se här. Jag vill gå ditåt. Vi får se. God morgon, gott folk. Ja, igår så blev jag ju klar med den här Annapurna Circle. Som ni har sett i hela videon. Och jag firade med en öl, eller 2 öl och en pizza också. Jag tänkte filma ett avslut, men det regnade så in i vasken igår, så det fick bli en liten ett morgonavslut på videon och på hela cirkeln. Jag kommer i nästa video blir det ju en sammanfattning och vad det har kostat de här vandra. Jag ska se hur många dagar jag vandrar. Jag tror jag vandrar i 12 dagar eller något liknande. Men det blir nästa video. Men det här segmentet är egentligen bara tack för att ni har tittat på den här videon, och om ni har tagit igenom de här, hur många videos det nu blir. För jag tackar väldigt mycket för det också. Och det har varit ett äventyr. Verkligen något som jag aldrig har gjort förut. Jag har aldrig vandrat så här i långsträck. Så långt. Jag har nog vandrat så långt men inte så länge. Men jag har ju varit scout i min ungdom, min ungdom. Så jag har ju varit på läger i typ 1 eller 2 veckor, men man har ju inte vandrat på det sättet liksom. Man har levt campingliv, om man säger så. I tält och grejer, men det var bra. Men det får ni veta mer i nästa video, vad jag verkligen tycker om den här vandringen, om det är värt det.
om man ska använda guide eller inte. Och när man ska gå det här. Vilken säsong är bäst. Så ja, vi ses. Vi ses egentligen nästa gång. Ha det bra. Till dess. Ciao. Nu ska jag sova lite mer. Godnatt.